Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på med Johannes evangelium nu och kommer fram till kapitel 2. Och då börjar jag läsa från vers 1. Och på tredje dagen var ett bröllop i Kana i Galileen och Jesu mor var där. Jesu och hans lärjungar var inbjudna till bröllopet. Det saknades vin och Jesu mor sa till honom, de har inget vin. Jesus svarade henne, vad är det mellan dig och mig kvinna? Min tid har inte anlänt. Nu, den här översättningen jag gör nu är ganska ordagrann då, från grundtexten. Då. Men Jesus tyckte inte det här var någon bra idé, men hans mor tyckte det var en bra idé. Men så att hans mor bryr sig inte om hans invändning, utan hon säger så här. Hans mor sa till tjänarna, gör vad helst han ber er om. Nu låg det 6 vattenkrukor av sten för judarnas reningsceremonier. Var och ett rymde 2 eller 3 metreter, ungefär 40 liter. Jesus sa till dem, fyll krukorna till bredden med vatten, och de fyllde krukorna till bredden. Sedan sa han till dem, ös nu upp och bär till hovmästaren, alltså den som ansvarig för matrummet, men det blev hovmästaren, den som i vår översättning blir det bästa. Och det gjorde så. När hovmästaren smakade på vattnet som hade blivit vin, så visste han inte varifrån det kom. Men tjänaren som hade öst upp vattnet visste det. Då kallade hovmästaren på brudgummen och sa till honom, var man sätter först fram det goda vinet och det som är sämre när det har blivit berusade. Du har sparat det goda vinet ända tills nu. Det allra första underverket så gjorde Jesus då här i Kanan i Galileen. Och det uppenbarade hans härlighet och hans lärjungar trodde på honom. Efter detta gick han, hans mor, hans bröder och hans lärjungar ner till Kapernaum. Och de stannade där några dagar. Jag vill bara passa på också att nämna en liten intressant parallell här ifrån Septuagintan när man läser Herren är min herde där. Så står det faktiskt där att han skålar med mig i det finaste vin. Så vin har alltså, fint vin är någonting dyrbart, någonting viktigt, någonting som hör till gemenskap. Och det är liksom, vi kanske ofta ser det som berusningsmedel, men i de här sammanhangen så är vin viktigt. Och när Jesus gjorde vin så visade han verkligen vem han var. Han gjorde ett fantastiskt gott vin. Tack så mycket.